välkomna till GTA! Tjenare! Här kommer jag vet du! Så det är allt där. Aha, vi ska sno, vad heter det? Power drill var det va? Precis, till lite enklare valv. Till, var det inte till så att det ska bli gå snabbare att borra eller något sånt där? Vi ska borra in i lättare kassaskåp och sen i förra videon snodde vi ju från banken och bankborrar typ. Aha, ja det är speciella bankborrar. Ja, det är för tjockare metall. Nu, den där bilen ska vi ta. Ja, undrar om vi ska sno hela bilen här eller? Ja, det tror jag. Vi jag skjuter de här jävlarna. Så, I steal their tools. Vänta nu. Har du den nu? Om du går ut ur bilen. Nej, jag ska bilen. Iväg bilen. Ja, det tror jag. Då coverar jag dig med den här då. Ja. Då kör jag rakt fram tror jag, för det snutar åt båda hållen så jag bara gassar på här. Global signal i 10 sekunder, men det gör ingenting. Ja, om 10 sekunder. Ja, om 10, precis. Jag köttar flöjt här ner bara, rätt ut här kör du. Ja, för vi ska till arkaden i alla fall. Ja, då ska jag ju bak sen. Ja, vi åker ju på motorvägen vet jag. Ah! Ja, här var den ja. Smidigt. Gjorde egna ljudeffekter. Ja. Oj, nu kommer det snyta. Jag måste åka hit. Snyggt ju. Oh, det var nära. Ja, kör upp här då. Det här går jättebra. Jag är fan bäst på det här. Vi inga spelare här i alla fall. Nej, vad skönt. Inte vad jag ser. Vi ska kika. Det var en fuskare som släckte pengar på mig, ska vi säga. Ja, så vi fick byta server. Jag har 300 000 för att han släckte pengar på mig. Vi startade uppdraget och sen kom en fuskare och så fick vi byta server och krångla bara för att kunna börja om på uppdraget igen. Ja, precis. Och det tog skitlång tid för allting bara buggade när man skulle ladda in i spelet. Ja, fan, GTA mår inget bra idag. Nej. Du fastnade i baren också. Ja, precis. Jag kom inte loss ur baren, men det tror jag det var en vanlig... Servera två, tre drinkar och sen bara, nej, nu ska jag inte kunna röra mig. Exakt, så stå stilla. Det kunde inte ge ett skit. Nej, kan jag knuffa på? Men det här kommer ta ett väldigt långt tag. Vi ska testa ifall jag kan hjälpa dig lite här på traven. Ska du putta runny? Åh, bra det gick. Fan, kör du bara över dig ju. Ja. Jävla bra grej. Kolla, det går typ inte att krascha med den här. Gud vad skönt, jag ska köpa en sån där också. Kolla. Den är and crashable. Hämta butt på bilen någonting och putta på. Fast cargo-bubben skulle man ha haft. Åh, det vore asnice. Det måste vi ha till nästa omgång. Ja, om vi fattar att, eller om vi fattar, om man hör att man ska sno en bil. Ja, så borde vi fasen ta en sån. Mm, för att det hade ju underlättat väldans mycket. Men vi tar en liten paus tills vi har levererat det här. Ja. Så där, då var bilen lämnad och vi har tagit ett nytt uppdrag här. Vi ska... Vad var det vi skulle göra? Jo, vi skulle sno kläder. Vad kläder? Security pass, tror jag det var. Pass? Ja, men var det inte... Level 2 security pass. Vi ska ta det från någon som sitter och super här, tror jag. Fick för mig det var disguise, men då hade jag fel. Ja, vi har snott jättemånga disguises redan, så vi har våran befälla del. Så det är en kruper här inne. Oh, som bor enter här. Party. Åh, vi ska vi ja, vi går partar. Jag ska blända in här. Ja. Jag måste bada så att vi ska blända in. Då är ju suspicion här. Wait, Lester to identify the kruper. Snacks. Jag tar. Åh. Vad är det här för någonting? Jag vill också. Det här var ju godis. Jag röker lite, det är coolt. Ja, det känns. Här är någon som dricker utan att hålla i någonting. Ja, det ser jag också. Ingen håller i någonting. Men kom igen, Lester, snabbare. Hur fanns det när man dansar? Style. Jag kör dubbelkaps. Ja, det funkar inte. Jag vet inte hur man gör. Nej, den dansen vet jag inte heller hur man gör faktiskt. Det är väl om man står på en sån här dansbil.
Eller om man är inne på klubben. Ja, jag sökte i menyn, men det här är någon som sover. Men den vill inte riktigt. Ja. Kan du putta på bollådan? How you doing? Jävlar vad arg jag var. Ja, skitarg. Ja. Varför ligger det folk här bara? Är klockan mycket? Ja, kvart över tre, det är efterfest. Ja, då förstår jag för de ligger här. Den här suspicion går ju upp här hela tiden. Nu! Ja, bra. Där! Det är den som ligger här nu. Ska jag search crew? Ja, du söka. Så, nu drar vi då. Let's get the go. Eller? Nej, image attachment. Vi har fått ett sms. Image attachment. Det här var bild på henne, ja. Ja, var det hon som låg där? Ja, vi ska locate the security pass. Det ligger någonstans där med gula. Ja, fasen. Hon tappade det. Ja, så någonstans här kommer den ligga. Hello. Den borde ligga. Ja, jag ser den ligger i busken här. Jaha. Nu då. Leave the area. Okej. Okay. Ja, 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 ja. We can do that. Yes, ta helikoptern igen då och bara drar. Ja. Så jävla säkerhet där, vet du. Någon som bara super så redfull och så bara däckar och så... Och den där ska vi låtsas vara. Ja, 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 ja. Jag har hästsvans, jag är jättelik. Ja, det är faktiskt sant. Det har du ju helt rätt i. Och vad lätt. Security pass acquired! Det var ju aslätt. Ja, det var skitlätt. Men då ska vi tillbaka dit igen då till... Ja, vad synd att man måste dit. Att det inte gick och bara, ja, men jag, nu vill jag fortsätta med den här. Ja, oh ja. I wish. Välja två på raken eller, starta ifrån menyn eller någonting. Om du vill kan vi ju dra till kasinot och snurra hjul och så. Det men... sa vi ju faktiskt att vi skulle. Ja, ska vi göra det? Ja, vi gör det. Jag har en känsla av att jag inte kommer att vinna bilen idag heller faktiskt. Men man vet ju aldrig. Jag har känsla av att jag kommer att vinna 50 000 RP. Oj, det eller är 5 000 RP. Sjukt mycket. Ja, antagligen 5 000 RP. Ja. Det är väl, det, eller det... eller några kläder. Ja, så jag fick en guldtröja en gång. Jag bara, yay. En guldtröja? Ja, den var jättesliskig. Den satt tajt som fan. Och så, alltså, man kunde inte andas i den. Nej, det är ju inte jätteskönt kanske. Nej, men du hittade den i alla fall, tröjan. Ja, jag såg vad den hette och så letade på den i garderoben. Ja, ja. Jaha, det är så. Jag tror man fick liksom åka och köpa den gratis. Det var så jag trodde det. Står ju där nere vad man får. Ja, jo, men jag trodde att du liksom fick hämta den i en butik. Fast utan kostnad. Då går jag in i kasinot då. Fick meddelande om att det är någon som fuskar i den här sessionen vi är på. Ja, vad trevligt. Ja. I den här också. Japp. Det är så kul vanligt. Att spela på PC när man är så här på en offentlig server. Det är så kul, många fuskare. Det är så bra. Ja, det blir så mycket roligare då. Vad är det här för bil? Åh jävlar, den där vill jag ha. Ja, vi vill båda ha den. Ja, jag ska hämta ut mina... Just det, 1000 spänn. Låtsaspengar. Ja, låtsaspengar. Så, visitor bonus. De här pengarna som jag fick av fuskan, det är 300 000. Det skulle jag kunna spela upp idag. Ja. Jag står skip. Hej på skip. Hej, hej. Jag snurrar lite här då. Titta skip. Jag vet inte om skip är, men titta nu. Ja, min gubbe bara gick iväg av sig självt. Nej. Ja, de gör det när man står där inne. Ja. Kolla. Mystery. Oh. Vad fick du? Mystery. 7500 chips. Okej. Okay. Då ska jag fan spela upp den nu. Ja, det är klart du ska. Gör det när du har snurrat ska spela upp den här skiten. Annars är det ju inget kul att spara på pengar. Nej! Jäklar vad jag tog i där. Det här blir bra. Kom igen bilen! Nej. Nej, det blir ingen bil. Det blir 20 000. Ja, vad fan! Det var den här... faraon här va, som man ska spela på. Ja, visst var... Vänta, vi ska se. Nej. Jo. Jag bettar maxa, nu kör jag. Nu ska jag vinna skiten. Nej. Ja, då tar jag den bakom dig här. Då ska vi se. Absolut. Bett max, vad var det? Tab. Totalt. Jaha, här var det bara 1000.
Oj. Vänta, jag kanske inte har mer. Jag hade nog inte mer på vänstern på mig. Nej, okej. Och så förlorar jag 1000. Bra skit. Ja, jag har vunnit 5000 totalt. Jag förlorat. Jag hade 15 från början, 15000. Nu ska vi jag måste gå och plocka ut lite chips här. Ja, gör det. Hur fan gör jag det? Max 50000. Ja, det vill jag ha. Tack. Så. Så, nu kan vi spela bort lite pengar. Ja, fast jag tror jag ligger rätt bra på plus i kasinot faktiskt. Jag ligger plus minus noll nu. Nej, nu ligger jag minus. Kom till pappa! Ja, en vinst. Värdelöst. Totalt värdelöst. Ja. Man behöver inte trycka på bett, du bara trycka på enter hela tiden. Va? Ja, precis. Bara spinna. Ja. Nej, nu får jag inte spela mer. Alltså, var de slut nu? Ja, 1 och 9 har nu. Jag tar och spelar på den bredvid här istället. Jag sitter... Fame or shame. Jag drar bort en liten mindre förmögenhet här. Ja, hur mycket blir det? Jag köpte 50 000. Okej, okay. Och du ska spela bort allt? Ja, jag är ner på 35 nu. Fast du kan ju dubbla som jag gjorde också. Ja, jag har vunnit en gång och då vann jag 5 000. Men... En gång. Ner på 30 000 nu? Jajamän. Jag bara väntar på storvinsten här. Jo, precis. Nej, bara förlorar. Det är inte ens småvinster, bara förlorar. Ja, jag förlorar alltid också. Jag hade ju 15 000 som sagt. Nu är jag på 1 och 7 här. Ja, precis. Och man får inte köpa mer än en gång heller när man köper max, tror jag. Aha. Det är någon limit. Vill de inte att man ska lägga pengar på kasin? Ja, tydligen inte, men ändå så får du ju köpa hur mycket GTA-pengar man vill. Ja, men du får inte spela bort dem, det är viktigt. Ja. Och köpa bilar, men du får inte spela bort dem. Jag fick ett mejl idag från ett sånt kasinobolag som bara, ja, vi har sett din kanal, vi skulle vilja göra reklam hos dig. Ja, jag fick också det här mejlet. Ja, då svarade jag tillbaka att jag tror inte det är en så bra idé att jag har reklam för kasinon och gambling till minderåriga. Nej, jag får, det är bara kasinomejl jag får varenda dag. Jag kastar allihopa. Jaså, det var länge sedan jag fick på sådär dumt. Jag var lite tänkte, vad är det här? För det var på svenska, det var så här otippat. Ja, precis. De var aldrig på svenska annars. Nej, det är de inte. Jag har vunnit förresten 12 000 här en gång. Ja, jag ska ta en annan sån här farao här. Ska se om jag kan betta lite mindre kanske. Det kan man faktiskt göra, om man vill. Ja, bet 500 kan jag här, ja. Men nu är jag nere på 12. Ja. Jag har hört att man ska, om man vinner på en, då ska man byta till en annan. Ja, precis. Så två bets kvar, sen är jag pank. Ja. Spännande! Nu är jag pank, nu ska vi se om jag inte vinner här. Ja, så var det 5000 bara för det. Du är ändå 5000 har du kvar av 50000. Ja, och du har ändå vunnit typ 20, ja, 25-30 totalt. Ja. You can do it! Dun, dun, dun. Nu stannar den. Ja, jag ser den bara snurrar. Ja. Nu fastnar den på transaction pending. Nej, är det nej, så? Nej, var inte det som när du var i baren? Ja, det har fastnat nu. Fasen! Så jag bara, jag sitter där och hoppas på att den ska stanna och jag ska vinna, men det händer inget. Du kan ju gå på toa eller någonting så länge. Det var ett bett kvar jag hade och så stannar den. Fy fan, dåligt. Ja, det är roligare än så här blir det inte idag, kan jag tala om. Nej, jag ser det. Det var allt för idag, tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. Hej då. Hej då.